10 år med Jesus i år. Och det bästa ligger framför. Och låten heter It's a Miracle, för det är ett mirakel att jag lever idag. Och det är också ett mirakel att vi är här samlade idag. It's a miracle that I'm here today. Men jag kan inte skylla på musiken, jag kan inte skylla på mina gamla kompisar eller något annat, utan jag kan bara skylla på mig själv att inte jag vågar tala om den ångest och rädsla jag hade inom mig som litet barn. Won't you call upon his name? People don't wanna be his friend. Lyssna, ja, det är så att jag har förmånen att lira med så här goda grabbar. Jag presenterar dem. Sätt tonmur på keyboards från Landvetter. En god vän och broder. Sen har vi farbror Lennart här på bas. Också en god broder. Och en snubbe som har betytt otroligt mycket för mig under många år. Jukka ska få berätta om hur vi träffades. Ja. Första gången vi samverkade tillsammans, jag och Pontus, så var det faktiskt på Beteskeppet. En båt i Göteborgs hamn. En livbåt för hemlösa. Och då hade vi träffats redan och Pontus hade ingenstans att sova. Och så ringer de från, jag tror det var Finska Pingst i Borås, så ringde mig. Och frågade om jag hade nattlogi åt Pontus. Så han och Sebastian fick komma dit och... på ett möte och fick sova i kaptenshytten som jag överlevt till om då. Och sen dess så har ju vårt samarbete fortsatt. Jag har som sagt var evangelisationsfonden då. Skulle ni vilja ha lite mer information så finns det i Pontus nyhetsbrev han har lagt ut där. Man kan alltså få vara med och man kan gå in och stötta med ett väldigt lågt belopp. Det spelar inte så stor roll, utan det viktiga är att vill du vara med och stötta evangelisation i Sverige så betala in en summa, kan vara 10 eller mer i månaden, så får du också ett nyhetsbrev vad som händer, vad som sker runt omkring i landet. Och det är ganska mycket som sker. Alltså Sverige är ju på väg åt pipsvängen. Det är Finland också. Alla behöver Jesus. Men hur ska de höra om ingen predikar? Och tron kommer att predika med större Guds ord. Den 3 januari 2007 där vi sökte en församling som kommer att vara här idag. Vi har fått bli Guds barn. Hur stort är det inte att vara Guds barn? Och när vi kommer samman så är vi i Guds församling. Oavsett vad vi kallar oss, så länge vi tror på Jesus Kristus som Guds son i våra hjärtan. Okej, då har vi kommit så långt som till Borås och det var ni så var söndagens möte i Grävsnäs med bandet och gårdagens LP-möte här i
Pingstkyrkan i Borås. Nu är vi här på soppservering, det är människor som kommer hit och ska käka soppa. Ja, det är LP-lunchen kallar vi det, så det är väldigt mycket LP-folk och andra då. Och de flesta är inte kyrkvarna. Men, lunchen, men de är hungriga? De är hungriga och då brukar vi bjuda på lunch och Guds ord och lite vittnesbörd. Det är ju fint att man har en sån här, de som är hungriga får komma och äta. Så är det, och vi har förmånen att också träffa kommuntjänstemän samtidigt. Det är några personliga ombud och fältassistenter som kommer. Det är fint. Så vi samverkar med dem. Vi har samma målgrupper. Mm. Det handlar om hemlösa och missbrukare och andra som är på livets skuggsida. Nu käkar vi soppa. Nu käkar vi soppa. Efter många om och men så fick jag höra om Jesus, att han förlåter våra synder. Och jag har gjort saker i mitt liv som jag tänkte att ingen kommer nog att förlåta mig. Men jag vill be Jesus om förlåtelse, så förlåter han inte bara, utan han glömmer också. Det är någonting som han drar upp igen. Utan den synd vi har bett om förlåtelse för av Gud, så den existerar inte längre. Enda stället var den existerar för dig, våra sinnen. I was walking down the dead street. I met some people I didn't want to meet. I met some things I didn't want to do. I fell on my knees, cried out to you. And the blood of Jesus washed my blues away. Here to my soul, lift to my faith, be saved. Nu ska jag lära mig känna Jesus, att vem Jesus är. Så kommer vi snart att inse vad han gjorde när han gick här på jorden. Han botade bland annat sjuka. Han uppväckte döda. Han körde ut onda andar och demoner. Det finns människor som tror att det inte finns onda andar och demoner. Men det är en andlig verklighet. Well my friend, there's nothing that our God can do. Kväll, och du inte har den vissheten i ditt hjärta att om du inte kommer någon morgondag, eller att om du dör, och du inte har den vissheten i ditt hjärta att du har en plats i himlen, så vill vi inbjuda dig, eller Jesus vill inbjuda dig till att komma till honom ikväll. Okej, rockpastorn här, och nu är vi hemma med en lite pastorbihåleinflammation. Det är sånt som kommer då man reser runt, men vad ni såg just så var hur man jobbar i team. Alltså vi har ju ett team i Jukka och i bandet, och så har vi ett team i LP-verksamheten. Och Vårgårdamöte, det var ett LP-möte, så det var fantastiskt. Där fick vi se en man ge sitt liv åt Jesus, och det är ju därför vi åker runt. Från Vårgårda sen så åkte vi till Örkeljunga på ett annat LP-möte där vi höll på egentligen hela dagen från klockan 2 på eftermiddagen till kvällen, och det kom folk från olika håll av Sverige faktiskt, mest från Skåne och Småland, men det är alltså teamet inom LP, och alla behöver vi uppmuntra varandra, och det här var en fantastisk resa tillsammans med Jukka och LP. Så här ska du få se lite från Örkeljunga. Today is the day, the day of salvation. Today is the day to let him in. Today is the day for flames of fire. Today's the day, the day of salvation.
levercirros. Det låter som någon maträtt. Men en allvarlig sån. Och sedan hade mina njurar slutat fungera. Bukspottkörteln, den var inflammerad, mjälten förstorad. Jag hade flera blödande magsår. Och mellan 6 och 20 liter sån här skitesvätska i buken som började tränga genom huden. Så hur förklarar du att jag lever idag och är frisk och nöjd och stod i käften och sådär? Det är ett under. Det är ett under som har skett. Ett under? Men vem är det som gör sån här under? Det är Jesus som gör såna stora under. Så du menar att han fortfarande är botar sjuka? Ja, det gör han. Thinking that tomorrow will arrive. Från Örkeljunga så åkte vi till Trelleborg och där väntar ett annat team, alltså familjen Karppinen, Lilian och Kari Karppinen, som är mycket goda, trevliga, underbara vänner och syskon i Herren till oss. Vi hade en gemensam mötesserie i Frälsningsarmén i Trelleborg och Kari undervisade, jag vittnade, skötte lite musik och levererade självklart rock'n'rollen till människorna och Lilian hon predikade. Och vi fick se människor komma till Jesus, vi fick se människor få nytt hopp i deras situationer och det här var fantastiskt. Så här ska du få se ett litet ihopklipp från Trelleborg. Det är fint att samverka med Frälsningsarmén. Jag har bland annat samverkat med Frälsningsarmén för något år sedan i Hamburg på Sankt Pauli och varit ute och evangeliserade med dem på Reeperbahn och vi hade en otroligt trevlig och framgångsrik kväll tillsammans. It's a miracle that I'm here today. It's a miracle that I'm healed and saved. Om man tänker efter så bröderna de vandrade med Jesus. Här är det bara några timmar kvar då när Jesus blir gripen, förhörd och sen slår de sönder och samman honom och det som blir kvar hänger upp i kors. Där dör han. Men som han sa, det är det då. Står han upp. Det här hade inte lärarna riktigt fattat. Det jag sa, Jesus tar det flera gånger men det går inte riktigt in. Vad som hände när Jesus skriver in så var det upp till mig om jag tog emot den här handen. Om jag tog emot den utsträckta handen. Och jag hade ju såklart inte de orden då som jag kan uttrycka den här händelsen idag. Men jag fattade en sak och det var att nu är det upp till mig om jag väljer döden eller om jag väljer livet. I fell down on my knees. He appeared to me. Since that day I know that I'm truly free. Och så var vi, hade vi ju, eller vi Pontus tillsammans med alla församlingar i Vasa hyrt en biograf där Pontus och bandet hade en konsert och Kari och jag hade nåden att få vara med där också. Och vittnesbörden gick ut där, sångarna och allt. Och efter den här konserten så kommer en kort liten man fram till mig och började prata med mig. Och det var läkaren som tog hand om Pontus när han låg på sjukhuset. Och han berättade för mig att vilket mirakel. Han var inte frälst, och men han förstod att Gud låg bakom detta. Och han berättade att han hade inte många minuter kvar att leva när då den här ängeln klev in och Jesus kom och rörde vid Pontus och började göra sitt verk i honom. Och det var det, jag vill bara berätta det, det är inte att någonstans förstärka det här.
Men det är ändå fantastiskt att få höra av en läkare som är vetenskapsman, som tror på vetenskap. Han var tvungen att erkänna att Gud hade klivit in. Och det är väl ett vittnesbörd om något. Kan vi få höra ett amen på det? Amen. Amen. Han kom med orden. Då du stiger upp ur den här sängen, gå ut och berätta för alla om mig och om ditt liv. Barna, barn och unga får alla faror och hjälp dem som har likadana problem som du har haft. Där finns att göra. Och direkt så föddes en vision och det föddes en tanke. Till början så trodde jag att jag hade blivit galen. Men nu 10 år senare så ser jag att det var Jesus sa till mig. Han gav mig min kallelse. Och det är kanske inte min största uppgift, är inte att underhålla färdigt frälsta, utan uppgiften är att gå dit kanske alla andra inte kan gå. Vi ska komma inför Herrens ansikte och tillsammans så ska vi be för detta. Herre, ge mig ett förkrossat hjärta. Nu är vi alltså hemma och nästa vecka åker jag iväg till Afrika tillsammans med pastor Tommy Lilja. Det ska bli spännande. Sen i slutet på oktober har vi en mötesserie tillsammans med Team Karppinen, Liljan och Kari Karppinen, en Power Weekend i Borgo som du inte vill missa. Sen är det dags att åka till USA igen och här behöver vi verkligen din hjälp. Nu vet vi inte hur det kommer att se ut i helgen, en sån här tropisk storm, en hurricane, hurrikan, vad det nu heter, är på väg in över Florida. Vi har sett vad som har skett i Houston. Vi kommer att besöka Houston. Vi kommer att besöka Ohio och Michigan. Och nu vet inte än hur det kommer att se ut i Florida. Men vi får be till Gud att inte bli något riktigt stort katastrofområde. Men mitt i katastrofen och efter katastrofen så bär folk på trauma. Och vi hoppas att vi verkligen får vara Guds utsträckta hand då vi åker till Houston och Amerika. Och som jag sa så här behöver vi din hjälp för att kunna genomföra det här. Vi åker iväg i tro men vi har kostnader. Så du kan stödja vår USA-resa, missionen där via Evangelisationsfonden. Och vill du som sagt bli en månadsgivare som Bertil sa här tidigare så är det också ett alternativ. Men vill du specifikt stödja det vad vi gör genom fonden och ute i hela världen så märk din gåva med Rockpastorn. Vi hoppas på att vi ska få ihop 50 000 svenska kronor till USA-resan så att vi ska klara av de 6,5 veckor vi kommer att vara borta. Vi kommer att möta med människorna där de finns med det bästa budskapet om Jesus Kristus. Och så vill jag tillägga att nya Rockabilly Redneck-skivan och Hope-skivan, de finns nu ute på talkingmusic.se. Gud välsigne dig.